Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata och testa Velvet Foundation ifrån Makeup Store. Det här är alltså Makeup Stores senaste släpp och det tänkte jag att vi skulle testa idag. Makeup Store gör ju några av mina absoluta favoritfoundation som Sculpt Excellence. Det är ju den bästa foundationen, alltså jag älskar den så mycket. Jag har ju tidigare varit butikschef på Makeup Store, men den här är ju då som sagt helt ny, så jag vet inte så mycket om det här mer än att det är en high coverage liquid foundation that provides a flawless matte finish. Jag vet inte riktigt varför den heter Velvet Foundation om den ska vara väldigt väldigt matt, men det gör ingenting. Låt oss testa. Jag har den i två färger, men jag tror att den här ljusare som jag har valt är bättre. Det här är Velour N12. Och låt oss helt enkelt börja med den här videon. Vi ska testa lite andra saker också som är nytt från Makeup Store, bara för att jag har jag kunde dra av korken utan att ta plasten. Vi har lite andra nyheter från Makeup Store också som jag tänkte att vi slänger in i den här videon. Men förpackningen är nice, det är en squeezeflaska med en pump som jag verkligen tycker om. Men jag har lite här nu då, en har jag redan testat för er innan. Och det här är deras Duo Blush. Den testade jag i en testa nytt smink för ett tag sedan. Men nu har jag också de andra två färgerna. Nu ska vi se här. Och det är då Adore som ser ut så här. Så jag tänker att vi ska testa en av de här då. Och Amour som är den här då. Så det här är de andra två som jag då inte har testat. Jättefina. Och Lovely har jag ju använt jättemycket. Det är en så himla fint rouge. Så vi ska testa en av de andra idag. Och jag kan inte riktigt säga vilken. Det tar vi där. Jag tror att vi ska köra på den som är lite kallare kanske. Fast den här, svårt. Decisions. Det ska vi i alla fall testa. Sedan har de också släppt Duo Bronzers. Och de har jag då inte testat och jag har fixat hem två färger. Jag har den ena här som är Portofino. Super, super, super fin. Jag har inte swatchat de här ens. Och Capri. Och den här ni, kolla va. Jag tror att det här kan bli en helt magisk bronzer. Men vi får se lite vad vi tycker och tänker, men vi kommer till dem också givetvis. Och sen har jag också en ny läppprodukt som de har släppt. Jag tror att de kanske har släppt lite fler nya läppprodukter, men det här är det som jag är mest sugen på. Och det har jag i tre färger. Det här är alltså Makeup Stores Mirror Lip Glaze. Och jag har dem då i tre färger, men vi kan prata om dem och riva upp dem när vi kommer till läppen. Men det blir asbra, det är som ett väldigt pigmenterat gloss. Nu går vi tillbaka till foundation on. Jag har den alltså i Velour N12. Det är en, nu ska vi se här. Den skruv påskruvar tillräckligt bra. Det är en pump på en plasttub. Jag gillar det formatet jättemycket. Jag hoppas att den här färgen, den ser bra ut. Den här färgen tror jag på. Jag har ju vanligtvis, för er som är vana vid Makeup Store då, så har jag vanligtvis luktar lite grann, inte mycket. Men jag har cashew i Sculpt Excellence. Och jag tror att jag är ungefär cream på deras soft touch. Nu tar jag också min Makeup Store blending sponge. Det här är marknadens bästa, ärligt talat. De enda som är uppe och slåss med den här är ju då Beauty Blender original. Men den här är okej. Bländar in perfekt i min hudton. Den här är så bra. Jag har lagt på halva så att vi kan se hur det ser ut. Jag tog inte jättemycket produkt, så jag förväntar mig inte världens täckning. Jag har mycket kvar här. Men jag vill ändå se hur den kan täcka. Oj, den här färgen var jättefin på mig. Jag tror, jag har ändå fått lite färg i sommar, även om jag har varit ute i solen väldigt lite. Så den här kanske kommer att bli lite mörk på mig i vinter. Men kolla skillnaden. Vi ska ju givetvis göra ett wear test på den här idag, så ni kommer få se hur den här ser ut. Men wow, ska vi titta lite närmare. Den är inte supermatt i alla fall. Den har liksom lite lyster. Jag förstår att den kanske inte har torkat ner än, men den har ändå lite lyster i sig. Jag trodde att den skulle vara slitch tvärmatt liksom. Det tycker jag verkligen inte att den är. Ta lite till här. Jag kan också säga det att den här är ganska varm, den här färgen.
Den ska vara neutral, förstod jag det som. Med de här färgerna då, men den är mer varm skulle jag säga. Passar mig dock utmärkt. Jättefin. Påminner mig väldigt mycket om deras soft touch, som också är en tub då. Men jag måste nog ändå säga, jag tror att den skulle vara mer matt, och det är bara bra tycker jag att den inte är för matt liksom. Vi kör den andra sidan också och ser vad som, den här är lite svårt att få upp produkt. Jag tror att det är för att det är en tub liksom. Jag tog ut alldeles för mycket tror jag. För att den pruttade lite. Vi kan göra ett litet oxideringstest då också och se om den blir mörkare när den kommer i kontakt med hud och luften. Men det ser inte ut som att den oxiderar bara vid första anblick. Men som sagt, den här kommer nog tyvärr vara lite för mörk för mig när det blir vinter nu liksom, eller höst eller så. Oh, det looks nice, den ser riktigt nice ut. Måste jag säga. Jag vet inte riktigt om den här foundationen har kommit ut i, du vet, på Lens och andra återförsäljare, Lyko och så. Men i alla makeup store butiker i alla fall så har den kommit. Prata med tjejerna i min gamla butik. Jag fick jättemycket produkt över, men jag ska bara svepa ut den här nu. Frågan är, jag tror inte att den oxiderar. Nej. Jag tycker nog inte att den gör det faktiskt. I alla fall inte omedelbart gör den inte det. Jag vill inte ha så här mycket produkt på handen så jag får ta bort det. Men jag upplevde inte att den oxiderade direkt. Jag ska låta den sitta nu på ansiktet i under dagen, så vi får väl se. Men finishen är egentligen vad jag skulle beskriva som en velvet eller en satin. Alltså den är absolut inte lystrig, men den är inte heller matt. Den har dock torkat ner väldigt fint. Den känns inte kladdig på den här sidan som jag applicerade den först. Hög täckning, inte full täckning, men det stod också high coverage väl. High coverage liquid foundation, ja. Så den sa inte heller att det skulle vara full täckning, så att beskrivningen är bra. Jag kan tycka att velvet är en bra beskrivning på den. Jag tror att det här skulle kunna vara en jättefin finish på en oljig person som vill ha mycket lyster. För det skulle nog bli en väldigt lystergivande om man har lite mer olja i huden liksom. Så spännande. Jag springer bara och sätter på mig lite concealer, lite puder. Och sen så tar vi på lite highlighter och bronzer och det då, och rouge och så. Okej. Jag gjorde klart ögonen för att det ska vara klart. Jag använde Isadoras löspuder och gud, jag hittar den inte. Too Faced Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer under ögonen. Jag har inte satt med puder någon annanstans. Jag satte under ögonen precis här liksom, och lite på näsan för att jag brukar liksom bli lite grann sådär. Nu ska vi ta solpudrarna. Det här är alltså, jag vet inte vilken av dem jag ska använda. Kanske använder jag båda, men jag tror på den här mest. De här är ju skimriga liksom, så det kommer bli mycket lyster. Många kommer nog tycka att det här är lite som highlighter, så jag vet inte riktigt. Men jag vill i alla fall testa dem. Så jag tror att jag tar den här i första hand. Och då tar jag min stora hickapensel som ni vet att jag tycker om. Och rullar runt här i så att det blir båda. Och så får vi se. Okej. Väldigt mycket glans. Pigmenterade men inte för pigmenterade. Det blir inte riktigt, alltså det är absolut inte som highlighters. Eller man kan säkert använda dem det. Men de är inte riktigt lika lyster galna. Slå av så att det inte blir för mycket. I think I like them. Formulamässigt fantastiskt. Färgvalet vet inte än. Jag testar den andra också. Jag måste bara det. Jag gnuggar runt hela i den här. Slår av. Bättre färg för mig. Den andra är lite rödtonande. Jag tror att det blir nästan lite blush-effekt på mig med den andra. This one is better. Den är lite mer
lite gulare liksom på grund av guldsidan liksom. Men jag menar, den här kan man ju lätt använda som en highlighter om man är lite lite mörkare än vad jag är, vilket jag vet att många utav er är. Jag måste nog, nu gick jag lite över bord hörni. Jag tar svampen nu och bländar ut allting. Bra tips. De här bronserna blir väldigt väldigt varma. Och det är ju ett solpuder, det är ju absolut ingen typ av contour. Jag tror att även om inte jag contourar mitt ansikte på en daily basis, det vet ni att jag liksom inte nobody got time for that, så hade jag önskat att jag skulle haft lite mer definition i ansiktet innan. Det här blir mer som en topper. Men de är jätte jättefina verkligen. Det finns en till ljusare, men den var slut. Så ja, vi får se lite vad jag tycker, men jag tror att det blir bra. Vi tar ett rouge också då. Som sagt, Lovely har jag använt massor, så jag vet redan att jag tycker om formerna på den här. Men jag vill använda någon av de andra, och då tror jag att det är den här som blir måltavlan. Det här är alltså Adore, och som ni ser är den ganska kall rosa. Jag tror att det kommer passa till ögonen. Så jag tar Wonder Powder, eller Powder Deluxe igen ifrån, åh gud vad pigmenterad. Jag tror inte jag kan ha den sådär mycket ens. Jag får nog vara lite snällare. Ja, ah, ifrån Hiccup då, som är en av mina favoriter. Mm. Yes. Rouge'n. Alltså makeup står gör så galet bra rouge. Jag vet att jag pratade om det i förra videon då jag använde dem. Men de gör verkligen så vansinnigt bra rouge. Superfina. Oh, men jag är inte chockad över de här fina. Jag förväntade mig det. Jag hade blivit väldigt väldigt chockad om inte jag gillade formulan. Färger och sådär är alltid svårt. Man kan inte döma allting för mycket på färgerna liksom. Men formulamässigt så vinner de varje gång. Så himla fint. Jag ska ha lite highlighter på mig sen, men jag skippar det nu för jag tog inte fram någon. Jag tänker att vi ska i alla fall slita upp de här läppglansen. Jag har tre stycken. Jag trodde att när jag valde ut de här så tänkte jag att det är nog de här tre, för det är en hög till. Jag tror att det är de här som folk liksom ja men det är de här som folk är mest sugna på att se, och som jag tror att jag ska använda. Jag tror att det här är den som jag ska på mig idag. Men vi ska öppna allihopa. Det här tror jag blir en bästsäljare. Det här är ju den ljust typ brun. Ja men brun varianten liksom. Eller den som är lite mer brun. Och det här är då den som är rosa. Och grejen med de här är att jag är så glad att de äntligen har bytt komponenter. Jag gillade inte de gamla jättemycket, och jag älskar den här wanden som de har valt. Men det här är alltså väldigt pigmenterade läppglans, ingenting annat, inga liquid lipstick eller så. Jag tänker att vi testar dem. Åh herregud vad pigmenterad. Den här ska jag inte ha idag, men jag vill visa dem. Absolut avgudar applikatorn. Känns fantastiskt. Jag gjorde inte en perfekt kontur nu, för jag ska inte ha den här färgen på mig. Känns svinbra än så länge. Alltså, det ska bli kul att se hur de här känns under dagen. Men vi tar nästa. Sen tar jag den ljusaste, för jag tror att det kommer vara mittenfärgen som jag vill ha på mig. Så vi tar de andra. Det här är alltså Jolie. Det här är... Det här blir galet, för den här är så himla ljus, eller den är så varm och ljus till den här looken, så ser det inte klokt ut. Men jag tror att det är den här eller nästa som kommer att bli bästsäljaren. Som sagt, jag tror att jag hade tyckt om den här jättemycket, inte till den här kalla ögonlucken. Men superfin färg. Lika bra känns den. Då kör vi den som jag tror att jag kommer tycka om, och det här är alltså Oui. Franska för ja. Ah ja. Här har ni mig. Det här är liksom en färg. Utan att vara en färgfärg. Och utan att vara alldeles för neutral. Mm! Jag måste ta av den här snart för att jag ska käka. Men ni kommer få se den här senare ändå. I like it. I like it a lot. Jag hade faktiskt önskat, är det någon produkt som jag gillar när de luktar lite gott och så, smakar lite gott också för den delen, då är det definitivt läppglans. Och den här luktar ingenting, jag tror inte att det är någonting tillsatt för doften. Men jag gillar det. Jättefin glans. Väldigt lätt på huden, eller alltså inte så tjock. Och jättefin färg, superbra.
Ni ska få en sista liten close up och sen fortsätter vi den här dagen helt enkelt, så att ni får ett litet wear test då. Så här ser alltså basen ut, och som ni ser det känns det lite som att jag har lite rouge hela vägen, men ärligt talat, det gör ingenting. Basen kan inte alltid vara perfekt när det kommer till färger, men den är jättefin i alla fall formulamässigt, och jag tror bara att man kan hitta en färg som passar den bäst, och då är det väl den ljusaste som inte jag fick tag i då som kommer vara bäst. Men jag älskar lysten, älskade formuleringen överlag. Men om vi fokuserar på det som vi är här för, star of the show, då, damn, säger jag bara, galet fin foundation. Jag trodde inte att den skulle sitta så fint på min hud, men det gör den verkligen. Vi syns igen om jag vet inte hur den här dagen ser ut, men om några timmar helt enkelt. Hej på er. Nu har det gått ungefär 6,5 timme sedan vi sågs sist, och jag har jobbat, jag är klar, jag är hemma, och nu ska jag fortsätta min dag lite till. Den har ändrats lite grann, inte supermycket. Jag är definitivt lite glansig runt mun och på näsan. Det är också väldigt, väldigt varmt idag igen. Vädret vet verkligen inte vad det vill, så jag har varit lite svettig, men det är främst här på muschen. Och frågan är om jag ska sänka lite så kanske ni ser lite bättre. Det blir inte lika fint ljus, men ni kanske ser lite bättre. Här vid munnen har det släppt mest, och på näsan. Eller det har inte släppt något där, där är det bara lite oljigt. Sen är det lite olja här, men det är inte bara olja, utan jag skulle säga att det är en kombination av olja och svett. Men överlag så ser allting väldigt, väldigt fint ut fortfarande. Jag satte den ju väldigt, väldigt lite, just för att den var så pass matt som den ändå var i morse. Men nu har den verkligen finat till sig lite grann. Ni ska få en liten närmare blick också. Så här ser den då ut nära. Som ni ser, den är inte jätte, alltså den är inte ful. Den är bara inte perfekt över muschen och lite på näsan. Annars tycker jag att den ser jättefin ut, och allt annat har också suttit bra. Bronzer, rouge, ögonskugga, rubbet. Men vi syns igen ikväll innan jag tvättar av mig snigget. Nu har det gått ytterligare några timmar, och jag tror inte att det har hänt supermycket med basen, utan det är ungefär som vi pratade om för en stund sedan. Jag tycker kanske att det har separerat något mer i pannan liksom, men inte mycket. Jag måste nog ändå säga att den sitter ungefär likadant som sist. Så det var helt enkelt Velvet Foundation ifrån Makeup Store. Jag är än så länge imponerad, jag kommer definitivt att använda den mer. Den var matt, men just nu så känns den inte speciellt matt, om jag ska vara ärlig, utan den känns ganska lagom. Och jag måste säga också, jag känner mig inte torr eller stram av den som man kan göra utan många matta foundations. Så jag får nog ge den en tumme upp faktiskt, så får vi återkomma till den här och testa den lite mer helt enkelt. Hoppas att ni gillar den här videon med lite nyheter från Makeup Store, så kommer det säkert fler sådana videor i framtiden om ni vill se det. Ha en jättebra dag, och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!